Varmt välkomna till EFN Börslunch. Det är onsdagen den 8 maj. Och Stockholmsbörsen handlas upp något idag med Hexagon och Volvo i täten. Men dagens vinnare är väl ändå Ratos som rusade 18% ett tag. Eller hur, Gabriel? Välbehövligt för stackars Ratos som handlas ner kraftigt förstås. Ett annat bolag som alltid har problem är SAS. Idag presenterade de trafiksiffror ned 14,5% i april. Och man kan säkert gissa varför. Men här i Börslunchstudion är det ingen strejk. Vi har två av marknadens hårdast arbetade hjärnor, Gabriel Iskander och Erik Sprinchorn här. Men vi ska börja med Joakim Lindoff, vd för Arjo. Ni rapporterade igår, fick en väldigt varmt mottagande. Innan vi går in på rapporten, man tänker sjukhussängar när man tänker på Arjo. Kan du nyansera bilden av vad ni gör lite igen? Sjukhussängar är ju knappt 20% av vår försäljning. Det är den största produktkategorin i patienthantering. Och trycksårsmadrasser som ligger lite drygt på 20% av vår omsättning. Så vi har lite feldefinierat blivit definierat som ett sjukhussängsbolag när vi i själva verket arbetar med nedsatt rörlighet och åldersrelaterade sjukdomar. Och det är alltså prylar, utrustning för att flytta på patienter så att de inte ligger still. Hur var rapporterna? Jag skulle säga att vi har fått en väldigt solid start till 2019. Följer den affärsplanen som vi kallar för 2020 på ett mycket bra sätt. I vissa lägen något bättre om man tittar på Nordamerika. Där vår utväxling i USA har blivit bättre än förväntat och fortsätter också att utvecklas på ett mycket positivt sätt framöver. Kan man säga att Arjo har rest sig ur sjukhussängen och gått från problembarn till... Jag skulle säga att vi har rest allting i USA och arbetar på ett betydligt bättre sätt i USA kontra för 18 månader sedan och implementerar de planer vi har på ett mycket bra och konstruktivt sätt och ser också effekterna i resultatet. Mm. Är det patientlösningarna som ni tror mest på i framtiden då? Alltså, vi tittar ju på att förbättra möjligheterna att arbeta med patienter med nedsatt rörlighet och åldersrelaterade sjukdomar. Där kommer den produktkategorin som vi kallar för patienthantering mycket starkt in. Sen behöver vi också förflytta bolaget till att arbeta mer runt prevention. Vi tror att vi måste förflytta bolaget över tid att inte bara prata om produkt utan prata om lösningar som förebygger att någonting ska hända. Vi förebygger ett trycksår att det ska hända. Vi förebygger att ett fall ska hända för äldre personer som har nedsatt rörlighet. Och vi underlättar för vårdgivare att ta hand om personal på ett för dem säkert sätt. Så vi undviker till exempel ryggskador hos vårdgivare. Gabriel, vill du sticka in någon fråga? Jag tänkte på det här nya regelverket, MDR, som kommer träda i kraft nästa år. Den ställer ju krav på omfattande information kring medicintekniska produkter, om jag har förstått det rätt. Hur påverkar det er bransch? Hur kommer det påverka branschen? Vad tror du själv om det och vad har ni vidtagit för åtgärder? Jag tror att det kommer påverka branschen väldigt mycket. Faktiskt. Jag tror att det är en av de sakerna som är mest underskattade i branschen just nu. Tittar jag bara på det arbetet vi har gjort för att säkerställa att vi ska vara fullt compliant till april 2020 så är det ett omfattande projekt som löper i Arjo med ett antal olika definierade workstreams som går genom hela bolaget och där vi redan från ett proaktivt kvalitetssystem tar ytterligare steg för att tillse att vi har full compliance till april 2020. Många av framförallt mindre och medelstora bolag tror jag har underskattat kraften i MDR och vad det kommer att betyda om man inte är compliant till april 2020. Mm. Så för oss är det ju så att vi investerar ju redan innan stora summor i regelefterlevnad. Men i vårt fall så handlar det om att lägga till kanske 10-15 miljoner för att tillse att vi har en full MDR-compliance. Medan andra bolag som kanske inte har startat sitt arbete i samma takt eller samma tid kommer att ha ett större problem. Erik, vill du slänga in en fråga också? Ja, men vi såg på kursgrafen förut. Vi pratade mycket om the power of spin-offs, alltså kraften i att det, och vi pratade lite grann inom om någonting som man som utomstående har ganska svårt att få grepp om är om det faktiskt finns den här. Vi brukar prata om att ett bolag som får ljus på sig faktiskt blir en energized och liksom att det är peppande på något sätt, att det har materiella effekter på hur verksamheten går. Jag vet inte om du kan bevittna det på något sätt. Stämmer det ju 110% i Arjos fall där vi var på väg att bli lite i skymundan eftersom att Getinge gick strategiskt mer mot akutsjukvård och vi har våra tillväxtzoner kanske inom långtidsvård på till ett större perspektiv. Det som är intressant är att 18, den tillväxten vi har där, är mycket på grund av det. Högre engagement, högre fokus på den aktivitet som Arjo har. Och nu under 2019 och 2020 så tror jag vi kommer att se de fulla effekterna av de planerna vi faktiskt har satt på plats. Så att för mig är inledningen på 2019 mycket positiv och jag ser med mycket stor tillförsikt fram emot de resterande kvartalen av 2019 och även de åren som kommer efter 2019.
Mm. Det låter väldigt hoppingivande. Har du en sista fråga? Här? Ja, jag tänkte lite på det här med förvärv. Ni har ju en väldigt solid balansräkning nu. Och marknaden växer ju 2-3% organiskt och så vidare. Och hur ser du på förvärvsmöjligheterna här framgent? Mycket goda. Vi skiftar ju 2020-planen som vi har satt på plats är en organisk plan och ska driva en god tillväxt organiskt. Men vi kompletterar ju den med en aktiv scanning av marknaden runt inorganiska möjligheter. Och vi har möjligheter inom egen balansräkning. Vi kommer att driva det aktivt för att se till att vi köper bolag som kompletterar där vi kan få ut positiva säljsynergier. Så även inom det området kommer vi att accelerera verksamheten framöver. Mm. Då säger vi stort tack till dig, Joakim Lindorff. Du ska få lämna oss och vi önskar dig ett lycka till framöver här. Tack så mycket. Vi ska gå vidare och rikta blickarna mot dagens rapportskörd. Och där har vi mycket att prata om. Bland annat Stillfront ska vi diskutera här. Jag vet att Erik gillar dem. Men vi kan väl börja med att konstatera Ratos, som vi sa innan. Vilket lyft. Och även Actic går ju åt andra hållet. Åt andra hållet. Stillfront, Erik. Ja, nej, men det är som vanligt. Men bra omsättningsutveckling och även en väldigt bra resultatutveckling. Sen varför går kursen ner då? Ja, men den är upp 75% innan det här i år. Så att det är inte helt onaturligt att du får ge tillbaka lite när sell on facts faktorn liksom. Men jag har ingenting att klaga på i den här rapporten, utan det växer på bra. Gillar du Stillfront? Vi har ingen större bevakning på bolaget, men det är ju onekligen fantastisk tillväxt och det verkar som att de får lite hävstång också på lönsamheten, så att ja, solid. Varför multiplarna är låga, varför det? Ja, men den kritik man kan ha, man gjorde ett gigantiskt förvärv. Man har ett stort beroende av ett fåtal produkter. Det är ju anledningen till att värderingen eller multiplen också har blivit lägre över tiden. Men det behöver inte hindra att den här portföljen, även om det fortfarande är dominerat av stora produkter, kan gå väldigt bra. Jag tycker lite synd om Actic nu. Men vi ska gå vidare och snacka om Karnov. De var ju faktiskt här om veckan. Nytt bolag på börsen. Kul att få titta på den första kvartalsrapporten. Mm. Inte så pjåkigt. Nej, jag tyckte det var överlag rätt starkt faktiskt. Och Karnov säljer ju informationstjänster till jurister och advokater. Och Bloomberg för advokater. Ja, precis. Och jag faktiskt, i samband med att vi tittade lite närmare på bolaget, så ringde jag runt till några advokatbyråer och pratade med en del jurister. Och det var verkligen tummen upp från deras sida. Och det verkar vara en väldigt fin produkt. Tittar man på kundomsättningen på churnen då, så är det ju ett par procent, vilket är fantastiskt för den här typen av tjänster. Digitala informationstjänster. Så att det finns inget att klaga på vad gäller produkt och tjänsteerbjudande. Sen är det så att de gjorde ett större förvärv i fjol när de slog till och köpte Norstedts juridik för 740 miljoner. Och med det så fick de även in lite offline-intäkter, alltså bokutgivningsintäkter och intäkter från olika kurser och så vidare. Så att 75% är fortfarande online, 25% är offline. Och det här pressade marginalen en del i fjol. Så att det man ville se inför dagens rapport var lite grann att de är på väg tillbaka till tidigare lönsamhet. Och det tycker jag de ger svar på. Så att det är ett fint bolag, men ja. Kort, har du någon reflektion på Karnov? Det är givetvis viktigt att första rapporten efter IPO att den ser okej ut. Liksom. Mm. Du har satt avvakta i börsveckan. Ja, vi tyckte väl att den var rimligt värderad där kring 43. De kom ju in på 43 kronor också. Som sagt, bolaget växer 3-4% organiskt. Så att, det är väl ingen större tillväxt, men sen är prislappen lite som den är där med P20 eller vad det var, och EV/EBITDA 17-18. Så att, vi landar väl i att den är ganska rimlig prissatt här och nu. Men visar de återigen att de kan lyfta lönsamheten, så tycker jag att det ser lite spännande ut. Mm. Ska vi gå vidare till enzymer, Matilda? Ja, det kan vi göra. Genovis enzymer. Vi har en bild på ett par glada enzymer. Och Erik, du får nästan berätta vad det här bolaget gör för någonting. Ja, jag tycker om deras marknadsföring. Det är betydligt kanske tråkigare i verkligheten än de här fina gamifierade bilderna. Men, eller tråkigt är fel ord, för det här är ju väldigt viktiga saker. De tillverkar då enzymer som är speciellt anpassade för att utvärdera och analysera läkemedel under utveckling. Har haft en jättestor framgång och
ökat omsättningen i takt med att man hittar fler och fler kunder med sin, och vem är kunden? Stort värde i sina lösningar. Ja, men det är ju utvecklare av läkemedel som behöver analysera vad man kommer fram till och snabba upp den processen. Och enzymer är egentligen katalysatorer som är väldigt skräddarsydda och målinriktade, och som man kan snabbt hitta exakt rätt att effekten i ett läkemedel var si eller så. Och Genovis har ju haft en fin utveckling där man via faktiskt bakterier som jag gillar som spottar ur sig de här enzymerna. Ja, för du nämnde omsättningen. Vi ska kolla på en graf som visar en riktig dubbling nästan i omsättningen. Kolla här. Kan man hoppas på en fortsatt omsättningstillväxt här? Organiskt växte de i 71% i Q1, och så blir det lite valuta på det. Är det för att det är ett ungt bolag, eller hur kan det växa så enormt kraftigt? Det är både, eller framför allt är att de kommer från en liten bas, vilket ju vi gillar. Och då är det lättare att dubbla omsättningen om du är ett gigantiskt bolag. Nämner också rapporten bolaget att de ser väldigt optimistiskt på möjligheten att växa i Asien härnäst. Utöver det så har de ett ganska nyligen slutet fördjupat samarbete med Thermo Fisher i USA. Så att det här bolaget saknar inte möjligheter att växa vidare väldigt kraftigt i takt. Vi kan väl titta på rörelseresultatet också. Vi har en graf på det. Det här ser väldigt trevligt ut. Det är nästan poetiskt vackert. Jo, men det är precis i det här läget som det kan hända magiska grejer kring bolag. Att du har haft ganska stora förluster i relativt omsättningen ganska så nyligen. Men du har haft en process av ständig förbättring. Och nu har de brutit igenom nollan på rullande 12 rörelseresultatet. När bolaget kommer in i den här fasen när man kan växa lönsamt, det tycker vi är alldeles särskilt intressant. Sen är det självklart, hur ska man värdera sånt här? Och tittar man bara på en vinstmultipel när de precis har brutit igenom nollan, då blir den astronomisk. Mm. Så att det är fortfarande mer av en konstart än en hård numerisk arbete och försöka värdera det här. Det brukar vara en väldigt intressant fas när ett bolag precis har bevisat sig att de kan växa lönsamt. Spännande. Ja, det låter väldigt spännande. Underleverantör till läkemedelsindustrin alltså, som förbättrar. Ja. Och bio läkemedel, vilket är den växande delen snarare än kemiska läkemedel. Softronic då? Nu blev det du igen, Erik, som får kommentera här. Men du gillar Softronic, eller hur? Ja, vi gillar Softronic. Vi har lite sånt i portföljen. Och, allting kan ju inte vara Genovis karaktär. Utan man måste kompensera med lite tryggare saker också. Och det här är ett tryggt bolag, menar du? Då? Ja, vi gillar Softronic-kulturen och ledningen, och har gjort det under mycket lång tid. Utmaningen för den här sektorn är ju att det är tajt med arbetskraft. Det är svårt att rekrytera, och det är dyrt att rekrytera. Och ska man göra det på ett konstruktivt och tryggt sätt för framtiden, då det är en svår utmaning. Men då får man locka med saker på att man har en familjär stämning och en bra arbetsplats att vara på för de som inte vill hoppa från tuva till tuva. Gabriel, kollar du på IT-konsulter också? Det gör vi faktiskt. Softronic var ett av de köpcase vi hade i höstens IT-konsultspecial. Jag håller med Erik där. Det är ett bolag som verkar vara väldigt välskött. Q1 här var ju lite åt det svagare hållet då, när både omsättning och ebit står still, kan man säga, i princip. Men man ska ju komma ihåg också att fjolåret där fick de in rätt mycket extraordinära intäkter i form av GDPR och så där också, som gör att kompsen blir lite tuffare här när vi blickar framåt 2019. Men jag tycker att Softronic är ju ett av de bolagen som verkligen tydligt visat att man vill bort från de här enklare IT-tjänsterna, alltså resurskonsultförsörjning, till mer avancerade tjänster där man håller kunden närmare, man håller kunden i hand och är lite mer av en partner, va? De har ju management consulting också i firman. Så att... par kontrakt de nyligen har tagit som är precis i den linjen med olika offentliga myndigheter. Ja. Och det tycker jag visas tydligt också i den här omsättningen per anställd, att den är, liksom, är stadigt stigande om man tittar de senaste 5 åren, och även i Q1 faktiskt. Så att de är lite färre i Q1 sett i antal anställda. Men omsättningen per anställd stiger, och personalkostnaderna är faktiskt
nästintill konstanta. Det visar lite grann just det Erik är inne på, att det är lite svårt att få tag på konsulter. Möjligtvis ser man indikation på lite löneinflation där också. Men på det stora hela tycker jag inte, man ska inte ta för stora växlar, dra för stora växlar utav enskilda kvartal. Jag tänkte säga det, men att det inte växer, inte det oroväckande. Är det bara en enkvartalsföreteelse? Ja, det är som Gabriel var inne på, GDPR gav det är nästan vår tids Y2K effekt att det gav väldigt mycket extra omsättning för ett år sedan. Och nu är det färre som pratar om GDPR. Ja. Men det är också av konsulterna i Softronic, det är inte den som kommer att vara mest få mest utväxling när det är en het konsultmarknad, utan de är mer som ett tryggare fartyg som går lite långsammare men med väldigt enorm stabilitet och en lång duration i sin affärsmodell. Jag läste ett exempel att de hade väldigt många kunder som har haft i över 10 års tid. Och många av deras, alltså tar man snittet i vad gäller branscherfarenhet sett till deras konsulter då, så är det över 10 år. Och det är ju fantastiskt. Det visar ju på den här långsiktigheten i affärsmodellen också. Så att, vi gillar Softronic. Vi får se. Ja, innan du ska förbjuda på två extra case här, så ska vi gå från IT-konsulter till innovation. Och Erik, du har en bild här som du får berätta om vad vi ser här. Det här var mest på skoj då, bara som för att elda på någon slags innovationshype. Men det här är någonting att fundera på för framtiden. Det här visar då en ARK Investments syn på ekonomiska effekter av innovation över mycket långa cykler. Och de hävdar då att vi nu är inne i en gyllene era baserad på 5 genomgripande möjliggörande tekniker. Blockkedjan, gensekvensering, robotik, energilagring och artificiell intelligens. Jag skulle bli skeptisk om någon bad mig investera i AI som sådant, eller robotik för den delen. Men att alla de skojiga affärsmodellerna ska komma ut som ett resultat av att de här teknikerna möjliggör spännande affärsmodeller. Det blir väldigt roligt inför framtiden. Ska vi gå från framtiden till elektronik? Hemma. Beijer Electronics. Två case, som sagt. Railers och Beijer Electronics. Om vi börjar med Beijer Electronics, då, varför tycker du att det här är intressant? Ja, men alltså, BL då, som vi kallar den, det är ett bolag som historiskt haft en del problem. Bolaget säljer operatörspaneler. Det är alltså, man kan se det som en slags elektronisk hjärna som kopplar samman olika maskiner i en större fabrik och liknande. Man säljer även väldigt mycket nätverksutrustning. Så att man gynnas av de här trenderna som finns inom industrin vad gäller automatisering och digitalisering. Gynnas de av det här innovationsklimatet? Det gör de, absolut, i allra högsta grad. Och vi har sett här att bolaget tappade Mitsubishi som var en storkund här 2016 och som även var en väldigt viktig partner. Så att, då stod man där med en gammal produktportfölj som var anpassad till Mitsubishi i mångt och mycket. Det såg väldigt illa ut. Det låter livsfarligt. Balansräkningen var väldigt svag. Så att, när jag först tittade på det här bolaget för 1,5 år sedan så var vi lite skeptiska. Men sen dess har de gjort en ny emission. De har förnyat produktportföljen. Så att idag kommer 90-95% av intäkterna från helt nya produkter. Vi ser att bruttomarginalen tickar på uppåt och ligger på ungefär 50%. Och vi har kunnat se en rejäl hävstång i vad gäller rörelsevinst. Nu börjar de växa igen här. Så att i Q1 så uppvisar de en tillväxt på 10%. EBIT steg 80%. Och den här klassiska hockeyklubban då, den är väldigt attraktiv. Om man hittar den typen av bolag så tror jag det är lätt att man underskattar effekten av hur snabbt uppåt det kan gå vinstmässigt. Men är inte turnaround fullbordad här? Någorlunda. Jag skulle säga att de är halvvägs. De vill ju upp till över 10% EBIT-marginal. De ligger och nosar på omkring 8%. Nu börjar som sagt tillväxten komma tillbaka här. Och jag tror att bolaget är helt rätt positionerat inför de här megatrenderna som råder inom industrin. Så bara en handbollsspelare skulle kunna genomföra en sån turnaround. Blast from the past. Beijer Electronics är en handbollsportfölj. Jag tycker att det tickar in väldigt många boxar här. Och jag tror ju att det kommer bli ett fantastiskt bra år för dem 2019 och även 2020. Och det får man för EV/EBIT 12 kanske, i runda slängar. Det tycker jag är attraktivt.
Vi kommer att avrunda nu. Du kommer att få försvara ditt Railers case i en separat liten extra sändning. Får jag bara säga några ord om den legendariska handbollsspaningen måste vi lägga upp också. En gammal Börslunch-klassiker. Vi linkar den till den som tittar på EFN.se. Förlåt. Nej, jag tänkte bara, Nolato kommer med en rapport senare idag. Har vi några... De har haft det tufft på börsen. Stalltips. Ja. Hur ska vi tänka här? Ja, men det beror på vilken sikt man har. De hade ju en enorm kursuppgång. Och sen har den, jag ska inte kalla den bubbla, men den ballongen har ju pyst ut. Ja. Och nu är vi i ett mer rimligt läge värderingsmässigt härifrån. Så får vi se var den resan slutar någonstans. Mm. Ja. Och med de orden... Är börsen slut för idag? Imorgon är vi tillbaka. Då kommer Henrietta Theorell och Stefan Olofsson tillsammans med Scandi Standards vd. Ett av dina gamla favoriter. Jajamän. Spännande att se. Häng med oss imorgon 11.45. Tack så mycket.